Jag heter Patricia Karlsson, är vd och grundare på Team Tools, ett bolag som startades för ett år sedan. Team Tools hjälper föreningar, både elitsatsande och ideella, att öka sin lönsamhet genom att digitalisera och modernisera hur föreningar drivs. Med hjälp av FOI-projektet så har jag fått hjälp på flera sätt. Inledningsvis så handlar det om att få till en affärsmodell, kunna paketera mina tankar om hur jag kunde hjälpa föreningslivet. Sedan har jag fått löpande rådgivning av aktörer som ingår i projektet. Jag skulle absolut rekommendera FOI-projekt eller liknande projekt till andra företag av den anledningen att jag fick ett bra stöd där man kunde se potentialen i min affärsidé och paketera den inledningsvis. Men sen också konkretisera den löpande under vägen. Med det stöd jag fick av FOI-projektet gjorde också det möjligt för mig att söka finansiering. Jag har till och med fått flera riskkapitalister som är intresserade av min affärsidé. Nu närmast ser jag fram emot att få testa det första verktyget, fas 1, ute i föreningslivet för att sen kunna lansera den efter årsskiftet. Sedan har vi en plan som egentligen sträcker sig för de närmsta 2 åren i att kunna lansera nya tjänster.